Jag heter Magnus Larsson, jobbar på GKs Ullared och jobbar med våra fastighetstekniska lösningar i GKs fastigheter. Vi kom i kontakt med Cleaner Scandinavia då vi behövde hjälp med en röklösning för vår personal först och främst. Innan hade vi ingen lösning för vår personal. För våra kunder hade vi en utomhusterrass innan där vi fick problem med cigarettrök in i våra lokaler helt enkelt. Idag har vi två stycken rökstationer från Cleaner Scandinavia som vi har i våra personaldelar. Och sedan något år tillbaka har vi även utbyggt detta med två stycken Square-enheter från Cleaner Scandinavia som vi har på vår kundvagnsparkering för våra kunder. Vi behövde nu titta på vårt helautomatiska kranlager där vi har mycket smuts och damm från kartonger och varor som kommer till GKs. Idag har GKs två typer av luftrenare i våra verksamheter. Vi har dels på lagermiljöer och vi har i våran varuhusmiljö där vi galgar kläder. Och där har vi produkten FS70 där vi enkelt kan rengöra filtret själva och som håller rent och bra arbetsmiljö kring våra upppackningsbord där vår personal galgar våra kläder som ska ut till våra kunder. Resultatet har ju blivit att vi har renare tak, renare golv och dammet fastnar ju då i filtret och det blir även en syn för personal att man ser att maskinen samlar upp som blir en positiv och givetvis då en verklighet också att dammet är där. Så att jag skulle absolut rekommendera Cleaner Scandinavia i ett helhetssyfte både från första kontakt till serviceavtalen. Absolut.